Om vi tar Zlatan då, var det ett klart nej där eller hur gick diskussionerna? Nej, det var ingen tvekan utifrån hur det har sett ut här nu sedan mars månad. Tyvärr, tråkigt för Zlatan och tråkigt för oss. Han är en spelare som definitivt kan vara med och tillföra på olika sätt. Så att det, men som sagt, det var ingen tvekan i det, utan den här gången blev det tyvärr så. Han har ju varit med innan trots att han har varit skadad, men det var inte aktuellt den här samlingen. Nej, han har aldrig varit med helt. Så han blev skadad i mars och stannade kvar över Azerbaijan-matchen och ville vara med och bidra runt omkring, vilket han gjorde såklart då. Men att ta ut honom bara för det nu, det känner jag inte, utan nu är han spelaren Zlatan. Sen om vi någon gång i framtiden gör något annat och om han skulle vilja så där. För att han har väldigt mycket både i sin person och sin erfarenhet som är väldigt positivt att vara med kring ett landslag. Kom in som ledare? Det kan mycket väl. Jag har öppnat för det tidigare. Att man, hittar man en bra roll och sådär och kunna ha med honom, så tror jag att vi skulle ha stor glädje av det. Alltså den erfarenheten och som han har, det är klart att vi ska försöka ta tillvara den i svensk fotboll på något sätt. Sen hur får vi se. Nu är han spelare och tyvärr skadad. Vad tror du om hans framtida som spelare i landslaget? Jag tror ingenting, för att jag vill inte spekulera i det, utan det viktiga för honom nu är att bli hel och frisk igen. Och så får vi se hur det blir med hans klubblagsspel. Och sen utifrån det, är det så att han spelar igen och spelar på den nivån han gjort nu, så är han ju en svensk landslagsspelare. Förutsatt att han fortfarande vill, men vi har inte sagt någonting annat utan att vi ska höras av här i sommar igen. Och kanske ta en fika om han är hemma i Stockholm eller något. Vi får se.